Johan Dahlman, idag har du vigts till biskop för Strängnäs stift. Hur känns det? Otroligt stor, stark, varm, glädjefylld känsla. Förväntansfull känsla. Johan och Mikael till biskop. När man såg dig i kyrkan så kunde man nästan tro att du inte tog det här riktigt på allvar. Om man är glädje i allvar för mig. Det är ju glädje från djupet, det är så att det är klart att jag tar det på allvar. Det allra största, så stort allvar att jag verkligen bara uppfylls av glädje och förväntan. Du gillar att spexa lite grann. Är det något som kommer prägla din stil som biskop? Jag tror inte, ja, jag tycker om att spexa, men det är liksom kyrka och spexigt brukar jag inte göra. Mer glädje kanske, men det är klart. Ja, någon gång kanske det blir spexigt också. Får se vad Helige Ande gör. Du vet att i vissa sammanhang har höga ämbeten ett tillnamn. Ja. Det blir Johan den glade. Ja, tack. Vad kommer du att satsa på som biskop i Strängnäs? Jag har ju mina tre mantran, be, bry dig, fira gudstjänst. Jag vill berätta och tala om att hur viktigt det är för mig att tro på grundvarorna, basvarorna. Att vi ska göra mycket nytt och mycket spännande i kyrkan. Men vi ska också lita väldigt mycket på det vardagliga vardagsjobbet. Det som utgår från kyrkans grunduppdrag. Att fira mässa tillsammans, att be tillsammans, att närma oss texten och så. Det finns en spänning och förväntan i det också. Det blir ju ett av mitt första budskap. Att återupprätta, liksom att påminna oss själva om att basvarorna håller. Du kan få backa lite grann. Ja, backa lite. Där, perfekt. Och sen att visa ett samhällsengagemang som spänner från alla områden, inte bara i stunden, utan också visa att vi engagerar oss i den bygd där vi finns, där vi vet att vi betyder så mycket. Ja, det ska vi. Ja, så kommer jag att ge dig. Och så fira en glädjefylld gudstjänst tillsammans, full av våra förbundsämnen och vårt samhällsengagemang, och använda de gamla fina goda råvarorna. Det tror jag liksom är modellen nummer ett. Alltså. Så snygga är ni.